Ja, då har vi tagit metron till Viña del Mar, Valparaisos mer välordnade grannstad. Mulet väder idag. Norrländsk sommar kan man säga. 12-13 grader. Mulet. Här har vi en gravhög från vikingatiden. Eller vad är det egentligen? Vi har en expert med oss här. Är det här en det så gammal grav? Det är faktiskt ännu äldre än vikingatiden. Och det är mycket riktigt som du säger en gravhög. Något man har bevarat här för att hålla ihop det gamla och det nya. Och alltihopa bevakas uppifrån de där fönstren. Där håller man koll så att ingen stör. Vem är det som ligger här då? Det är olika teorier därikring. Därikring heter det. Nu krånglar jag till det. Men att det är någon ledande person i alla fall så mycket man kommer fram till. Sen finns det de som säger att det själva verket är bara någon konkubin till någon gammal ledare. Någonstans skulle han stoppa ner henne. Vän av ordning vill ju tillägga att det finns också en annan teori om att det bara är jord som har lagt sin hög när de byggde den här parken. Ja, men var lades högen över? Marken. Ja. Det är bra med olika teorier.